Jag hatar det här. Vad ska man göra? Flytta. Och ge upp allt det här. Jag är student nu. Jag kan ta CSN och köja hos AFB. Låter som du redan bestämt dig. Ja, jag ska plugga hårt och inte bara flumma. Vad fan är det med dig? Ja, men inte fan. Men vad fan, shit i att plugga. Vad tror du uppsamlingstentan finns till för? Erik, sluts! Men kom igen, Karin! Du vet inte, släpp in upp mitt rum. Verkligen? Varför står din dörr öppen där? Jag skrev ett självporträtt i skolan. Hatade det. Jag skulle aldrig kunna tro att du pluggar medicin. Ibland funderar jag på att bara skita alltihop och hänga upp min konstnärs. Nej, humbug. Jag hade aldrig trott att det var du som skulle få komma in. Du är så ung och så kort. Ja, men det fixar jag. Vadå? Ingen förtroende för den nyexaminerade? Men du, helgen efter nästa. Bra, då ser vi så.